Vi har ett resultat. Stolpe. Du fick både ris och ros. Man pratade om nedåtgående trend. Fortfarande ligger du en aning högt och inte tillräckligt lågt i basen. Hamnar lite snett i vissa stycken. Utnyttjar inte hela ytan utan har en lite stelbent framtoning. Dock bra om material. Rakryggat står du upp. Och ett fint stöd för de andra. Det pratas till och med om pole position i tävlingen. Svenskt folkvett säger. Att du sitter säkert! Vi har ett recept. Vi har ett respirator. Coronatider. Vi har ett resultat. Va?